Yeah, det tänker jag. Det tänker jag gå på vägen. Så. Ja, fan går det man nu då? Ja, då går det. Det är väl väl kan jag själv som helst. Och så blir fan över utan så. Mot ljus, det är det värsta. Här har jag den här jorden som håller jorden med att hålla den här. Jag har den som gissar den här jorden. Det är ett litet som läggs upp.